mig. Mycket bättre, mycket bättre. Är det någon som är sugen på att springa? Vet ni, då har ni kommit rätt. För här ska det lumpas, ska ni veta. 400 meter. Och 400 meter, det är aslångt. We'll be right back.
Kompis du har fått. Ja, det är vår ständiga följeslagare på kretsloppet. Kolla han. Kameran. Hej! Du hade en kompis här borta i Hjärte. Jag vet, ja. Men den är lite äldre än jag. Och inte lika drivande. En och 15. En minut till start. Vi tonar ut musiken. Vi tonar ut musiken och så gör vi en stor applåd till Friskis och Svettis som hjälpt oss med den här uppvärmningen. Mindre än en minut till start alltså. Stå dock inte still utan se till att du håller igång kroppen. 5, 4, 3, 2, 1. Starten har gått. Lycka till. Akta mig. Var försiktig på kanterna. Se till så att du inte drabbar snett på den. Och lycka till där ute. Och så släpper vi fram startgrupp 2 som är redo att starta om mindre än 5 minuter. 5, 4, 3, 2, 1. Där är starten idag. Lycka till! Ta det försiktigt! Samtidigt som vi släpper fram startgrupp 3 som då startar om mindre än 5 minuter. 4, 3, 2, 1! Lycka till! Akta varandra! Knuffas inte! Onödigt att knuffas! Ni kommer att få plats! Ni kommer komma fram! Det är bäst runt i starten! Snubbla inte! Akta kanterna! Inte fjärra kanterna! Lycka till! Vi syns i mål! Frånsätts den kanske den absoluta tävlingseliten här som vill springa på en speciell tid eller placering, så tycker jag inte man ska överdramatisera ett sånt här lopp, utan man ska vara med och man ska slappna av fram till start och ta det lugnt och sen så ska man njuta lite grann av stämningen och inte ta för allvarligt på det, utan göra sitt bästa när man väl är på banan, men det är liksom ingenting att gå omkring och vara nervös för länge innan. Det blir man bara jättetrött av. Tack så mycket. Nio, åtta, sju, sex, fem, fyra, tre, två, ett. Där är de iväg. Lycka till!
rise and flow. Does your mother know? Du, 6 kilometer, varför sprang du just 6 kilometer idag? Jag tycker att det är en rolig distans på stadslopp eller så på asfalt, så brukar jag springa mellan 5 och 10. Men jag tyckte 6 passade bättre än 10 idag. Visste du när du stod vid startlinjen att du skulle vinna? Det kan man aldrig veta, men jag hoppades. För det syntes nästan lite på, jag stod ju vid starten och startade iväg här och jag tänkte shit, här kommer en som vinner. Och det syntes nästan på dig, för du log lite grann när vi skulle börja. Du var en av få som gjorde det. Ja, men jag gillar att tävla och gillar utmaningar. Det var bra stämning och sats tjejerna eller vilka det var, gjorde ett bra jobb. Friskis och svettis var det, så var det absolut. Och vi är glada över att du har varit här idag och jättegrattis igen. Stor applåd till Lisa! Hej Victoria! Hej! Välkommen hem! Tack så mycket! Och grattis till ditt nya liv! Säger vi till Victoria, vilken röst hon har.
det är inte klokt. Det ska delas ut belöningar till föreningar som har gjort någonting riktigt bra. Och vi gör det ihop med Sparbanksstiftelsen Sjuhärad. Jag heter Susanne Sjögren. Jag jobbar till vardags på TV4, framförallt på sporten. Men jag lånas ut flitigt också till Nyhetsmorgon söndag. Och jag måste säga att jag tycker att det är fantastiskt kul att få vara med här i Borås idag. Dessutom klarblå himmel, strålande sol, det hade jag inte trott. Men framförallt så tycker jag det är härligt att få vara med och belöna dem som gör det allra bäst. Maria, för de som inte vet vad stiftelsen är och vad ni gör, kan du kort beskriva det? Ja, stiftelsen är majoritetsägare och Swedbank Sjuhärad som har sitt tält här nere också. Och de vinster som Swedbank Sjuhärad får, så har vi möjlighet att dela ut en del av dem till idrotten i det här fallet då. Vilken syn det här är! Marita, är du nöjd? Absolut, vilka kanongäng här och inspiration till andra. Välkomna att söka nästa år. Ja. Ja. Vad vill du säga till oss att förvalta pengarna väl? Är det någonting absolut annat som du vill passa för att säga? Det är helt övertygad om att de kommer att göra. Maria, hur känner du när de står här i fysisk? Ja, men det känns ju man blir extra varm hjärtat så att se allihopa här också. Och det är ju så fantastiskt fina verksamheter och aktiviteter och det här med att bara vilja göra nya saker och att det ska ske för människors väl och att framförallt idrott och hälsa får man ju inte glömma i det här fallet. Det är härligt. Ja, det är pengar som kommer väl till pass. Det kan vi i alla fall säga. En stor applåd till alla idrottsfrågare och naturligtvis till stiftelsen som ligger bakom detta. Nästa startgrupp. 3,5 minut till start. Där är ni iväg! Lycka till! Som vi sa till de andra, det är lite trångt i början. Tänk på det så ni inte springer på varandras fötter eller skadar er av andra anledningar. 28.50 har gått nu. Det kommer vinnare. Han vinkar till publiken igen här. Jesiva Dahlen från Etiopien.
En stor applåd till Yetsidav Bele! Och vi välkomnar honom upp på scenen med en stor, stor applåd! Vinnaren av kretsloppet 2017 på här 10 kilometer. Congratulations! Fyra av de sex fantastiska löparna som placerade sig i topp 6 i år. En stor applåd till samtliga! Tack så mycket, säger vi till er. Och hoppas att vi får se er i Borås fler gånger springande det här loppet såklart. Vi ska om en liten stund ta itur med damprisutdelningen också. Och den som vann idag gjorde det på tiden 33-43-91. Tävlandes för Malmö 4 år, det är Meregu Shige! Välkommen upp! Hoppas att vi får se er här i Borås igen nästa år när det är dags för kretsloppet. Och så oförsiktigt, inte trampa och allt sådär. Så spenderar vi inte hela salten på en gång.